Ja, men det är mycket nyttigt på så här, små mikroorganismer som faktiskt är väldigt nyttiga att få i sig också. Mm-hmm. Jag har inte blivit sjuk av de här bladen. För de, man ser att de inte är skitiga direkt och inga... Man kan ta dem utan att tvätta dem, menar du? Ja, det kan jag göra. Om inte de är liksom att man märker att det har kommit in och stänk, att det har... Jord och grejer? Ja. Okej. Okay. Jag är likadan, men jag inte gör det för att jag är lat. Men jag tar det finaste. De grova delarna lämnar jag utanför. Jaha, okej. Okay. Slänger tillbaka där. All right. Bananskal i princip också. Det är ju bara ekologiska bananer. Det blir mull. Kanske inte, det var fint. Ja. Tack Ica, för ni var så givmilda. Försöker vara snälla. Ja, också till den där, oj, och den hade ju lite löst. Det där måste man ju kolla noggrant. Mm-hmm. För att ibland har ju bladen så här, eftersom det här är ekologiskt, då besprutar ju inte vi någonting. Mm. Då kan de ju ibland ha någon insekt på sig. Det vill vi inte ha. Vi, i alla fall jag, är vegan. Men även de flesta vill ju inte äta insekter. Det finns sådana där också som gillar att äta det också. Inte jag. Eller inte du kanske. Jag är bara filmare. Mixen då. 1, 2, 3, 4. Och det kommer låta mycket så. Väldigt snabbt. Nu skummar väl av det här lite. Okej, nu ska vi hälla upp. Kanske kan pausa lite igen. Ja. Du får hjälpa henne där lite, David, tror jag. Vi kanske omkring så här muggarna och sen går vi först och främst till dem som är där borta. Jag tar den här. Ja. Vem ska ha den här då? Den kan ju du få. Jaha, okej. Men det här går ju lite här. Jaha, men det var ju dumt. Oj, nej. Oj. En pia då. Ja. Det blir bra. Så då kan vi gå dit och sen så först till de som är här på den, sen kan de andra. Ja. Men jag, man glömmer det att det här med vattnet, va? Ja. Det är också strömbara. Ja. Så nu ska vi alltså dela ut de här gröna drinkarna. Och vi ska se vad du tycker om den då. Det var gott. Oj, och det här har ni gjort. Det är gott, Pia. Inte bjuda ungarna, vill ni ha? Nej, det blir fältet. Det blir livsfarligt. De blir fältet. När man är i den där åldern. Vill inte bli filmad. Skål för Skosträdgården, 11 år. Förut när jag inte har gjort det. Det smakar väldigt grönt. Banan. Ja, sitter de och äter pizza. Den blev inte alls stark. Nej,
blev den inte. Den var god. Den blev jättegod. Ja. Smakar lite gräs eller? Men jag är ingen sosse för det. Men liksom, höj passionen. Ja, du tänker ändra. Jag ska ändra. Det är skitbra. För att, ja, eftersom passionen, det är det här att vi brinner för kulturen, gröna drinkar, för skogsträdgårdar. Det är det som är, jag känner passion. Men det är jättebra för dig. Det är grönt. Du ska ha det gott. Det är jättegott. Ja, det är som saft. Det är bra för dig också. Mm. Där är Lys passion. Där är Lys gröna passion. Har alla fått nu? Jag tror att Dabbe har... För lite. För lite. Som du fixade. Gurka. Varsågod. Och sen är, ja, är det gurka också? Nej, det är ingen gurka i. Det är det jag plockade här nyss. Fantastiskt. Och banan och dadlar. Wow. Och vatten. Men är det någonting som inte man brukar avokado. Äta? Eller? Nej. Det är det sånt som växer vilt. Ja, ingenting köpt grönt, utan bara det som växer här. Det är bra. Du brukar höra allt. Skål för musiken. Skål där. De fria, de alternativa artisterna. De fria konsterna. De gröna konsterna. Åh, det här är en sån här moment. Känner du, det här är en moment. Ja. Jag känner också att det är en moment. Har alla fått? Flow till dig. Ja, tack. Jag tog av mig skorna också, för jag tror att det är bättre att vilja gå barfota som man gjorde sig. Passa på om ni vill. Det låter på din röst som att du är förkyld. Jo, jag var ju det igår, så jag tar lite stund och liksom komma tillbaka helt. Men jag mår bra. Jag har inte ont någonstans. Kan ni smaka på grönting? Jättegott! Gott! Med de som växer här, bladen som smakar här. Ja, men alla ska få förstås. Vill jag också smaka? Här. Oj. Vad smakar det? Det är det som man... Smakar grönt tycker jag. Lite sött va också. Banan. Ja, lite sött och grönt. Det är banan. Mm. Det där. Där vet jag. En sån där kamera som han har där. Mm. Det är en sån kamera du ska ha. En sån där liten behandling. Men han gillar broccoli. Ja, det är gott. Men alltså den där kameran, där vi, älskling. Titta på hans kamera. Det är viktigt, det är det som är viktigt. Ja, okay. För man får bra vitaminer och mineraler. Det är 10 000 gånger bättre än chips. Och Coca-Cola, alltså ja. Man ska välja mellan Coca-Cola och det här. Så det här är verkligen något att ha, medan det andra, det är bara så dåligt för tänderna. Ja, det är inte som här fast en jordgubb. Inte idag. Det var roligt. Det var det, det var det. Det var ju så här avvisst. Ja. Det var en högtalare på lilla. Han måste ha haft en högtalare på. Ja, inte det. Men han är bara intresserad. Ni var med och garnerade. Så skulle kunna bli en karaktär. Skål då, det är alla kan bli nyverkare, alla blir